Hur påverkas den som blir kvar när en närstående begår suicid? Per Isaksson berättar om sin sorgeprocess efter att hans storebror Stefan tog sitt liv. En egoistisk ilska över att, men varför lämnar du oss här nu? Det är så mycket ogjort. Och vågar du ställa frågan till någon du tror mår dåligt? Vad man än gör så är det svårt att göra fel. Du lyssnar på Psykiatripodden, en podd från psykiatrin i Region Halland. Avsnitt 3 om att vara anhörig till den som begår suicid. Jag heter Evelina Myrbäck. Välkommen hit till Lotta Jarl, chefsöverläkare på psykiatrin Halland. Tack. Och Per Isaksson, röntgenläkare, men här idag mest då i egenskap av anhörig. Mm, tack. Lotta, när en person tar sitt liv, vad är din roll då? Ja, det beror ju lite på, men är det någon som har varit i kontakt med psykiatrin och som har varit inneliggande för kanske självmordstankar eller så? Eller för en depression så är jag med och tittar på en utredning av vad som har hänt och om vi kunde gjort något annorlunda i vården. Och jag träffar också anhöriga i samband med det. Mm. Jag tänkte vi ska prata om det här med anhörigsamtal lite senare. Men Per, din bror Stefan, din storebror, ja. Han tog sitt liv för ungefär 12 år sedan. För 12 år sedan, ja. Mm. Kan du berätta lite grann om vad det var som hände, din bild före och efter? Stefan är min storbror, han är 4 år äldre och vi var rätt olika som personer. Jag har också en stora syster, men hon är så pass gammal så hon flyttade hemifrån rätt tidigt. Och så vi hade inte, ibland när man är syskon så kan man ju ha gemensamma kompisar och intressen, så vi var rätt så långt ifrån varandra ändå. Och han hade ett rätt tufft liv. Han hade, skulle nog säga att han hade en dålig självkänsla. Och att prata känslig i vår familj var inte heller så vanligt. Utan han hade sina dippar under livets gång och hade det tufft. Men han knetade på och han levde tillsammans med Bodil, hans hustru, och de fick 3 jättehärliga tjejer som idag är vuxna. Och men Bodil gick bort i en hjärnblödning. Hon låg i 1,5 år på ett sjukhem innan hon avled, och det tog honom jättehårt naturligtvis, självklart. Och det var tufft att han stod med ansvaret för 3 små tjejer och ett eget företag. Och så. Och jag tror att den pressen som skapades av den situationen på lång sikt skapade tankar om detta. Men det var helt, jag tror ingen i hans närhet hade känsla av att det skulle gå så långt, det tror jag inte. Det är naturligtvis jättelätt att vara efterklok, och jag kan tänka mig att du har funderat på hur det var innan, alltså fanns det tecken och sådär? Har du kunnat identifiera några tecken som... Jag tror inte, jag tror att jag är ärlig när jag säger att det var svårt. Jag vet att jag träffade honom 2 veckor innan det hände och hade ingenting som jag kan, inte ens i efterhand kunnat se att nej, det var någonting på gång. Lotta, jag tänkte vi ska uppehålla oss lite grann med det här innan det händer. Om man misstänker att en anhörig är suicidal, vad ska man göra då? Ja, man ska framförallt våga fråga. Om man känner att personen är inte riktigt sig själv, det är någonting annorlunda. Våga fråga hur personen mår. Kan man göra fel? Nej, knappast. Genom att agera eller göra någonting så är det ett sätt att närma sig. Så jag tänker att vad man än gör så är det svårt att göra fel. Mm. Och om personen då säger ja,
jag mår dåligt. Jag funderar på det här, jag funderar på att ta mitt liv. Vad gör man då? Då tänker jag att det är jätteviktigt att se till att ge den personen lite hopp och hjälpa till och söka hjälp. För att kunna utreda mer på vilken nivå ligger det här, vilken typ av hjälp behövs. Men visa att man finns där som stöd, att man är beredd att lyssna mera. Och sen hitta rätt hjälp i vården då till exempel. Mm. Men jag kan tänka mig också att man kan vara i ett skede där man inte vill svara ja på den där frågan. Men misstankarna kanske ändå kvarstår. Mm. Vad är det man ska tänka på då? Är det förändringar i beteende eller vad är det man ska försöka men jag tänker att kanske lyfta fram det. Att jag ser att du är inte riktigt dig själv. Jag undrar, är det verkligen, stämmer det verkligen att du mår bra? För jag ser att du inte gör som vanligt. Eller du brukar tycka att det här är roligt men det orkar du inte göra just nu. Och så var lite enträgen, våga fråga flera gånger, vänta ett litet tag, fråga igen och se. Jag vill bara instämma i det som Lotta säger, att det här att vi måste våga fråga. Och vi som jobbar inom vården att ta oss mod till det. För det är ju så ofta som även i som söker, inte bara inom psykiatrin utan annan verksamhet eller annan vård. Där sådana här tankar kan komma fram och att vi... Märker man det som vårdpersonal så måste vi våga fråga. För då har vi ju möjlighet att hjälpa och slussa personen till rätt instans. Så att våga fråga, det är viktigt. Men tror du då att det är vanligt att man inte gör det inom vården? Att man, om man inte jobbar inom psykiatrin till exempel, att man inte ser det som sin uppgift kanske eller vågar? Men jag tror att det är som alla andra människor. Alltså det finns sådana som är bekväma och som är trygga i sig själva och vågar fråga. Men det finns sådana som själva inte har en trygg grund att stå på. Och då vågar man nog inte fråga. Men om man märker i arbetslaget att det finns en trygghet där. Att man kan fråga någon annan. Eller jag har märkt någonting med Monica där borta. Alltså, vad tror du? Liksom att det tror jag är viktigt att gruppen, arbetslaget känner trygghet. Att man pratar om detta och söker stöd i varandra. Så tror jag att då vågar nog alla. Lotta, inom vården så är ju sekretess ständigt närvarande såklart och en jätteviktig del. Men hur kan det vara ett hinder i arbetet för er? Jo, men det kan såklart vara ett hinder. Om jag träffar en person som för mig berättar att han eller hon bär på sådana tankar så vill jag ju gärna att anhöriga ska vara involverade och veta om det, för de vill ju oftast vara ett stöd och få chansen att hjälpa till. Det verkar ju som att den chansen fick inte du, Per, riktigt. Och det säger ju väldigt många att det vill man gärna göra. Och då blir ju mitt jobb att motivera patienten att faktiskt våga berätta. Och man kanske inte måste berätta allting för sin familj eller sin nära anhörig, utan man kanske kan öppna upp en liten del om att man mår dåligt och så får man se vad blir reaktionen på det och då kanske man vågar berätta mer. Så motivera, motivera, motivera blir mitt jobb. Helt enkelt. Och vad liksom brukar vara framgångsfaktorerna där då? Det jag ofta använder mig av det att vända på situationen. Ja, men om det var din anhörige som mådde så här dåligt, skulle inte du vilja få chansen att hjälpa till då? Jo, det vill ju de flesta. Det svaret får man ju. Ja, men tänk dig då att då vill nog de få chansen att hjälpa dig också. Då, det blir lättare om man kan lyftas ur sin egen situation och se med någon annans ögon. Och om en patient fortsätter neka och inte vill bland dina anhöriga, då... Då är jag bunden av sekretessen och det är ett dilemma i de här fallen. Hur är det för dig som människa då? Ja, det på något sätt ser jag ju det som att det är till och med mitt jobb. Men jag får ju fortsätta motivera och kämpa för att få med anhöriga i det. När då en person har tagit sitt liv, så vad händer då? Om man har varit en patient inom vården? Om man har haft kontakt med oss så brukar vi ha kontakt med anhöriga för att stämma av och lite granna och se, och man kan erbjudas anhörigstöd. Och sen gör vi också en som vi kallar internutredning, men vi utreder liksom hur såg vården ut omkring händelsen. Har vården brustit på något sätt? Fanns det saker vi, även om vi inte kan se att vården direkt har brustit, så kan det finnas saker vi kan lära oss av ändå.
och ta tillvara. Och när vi har tittat på det så har vi oftast ett möte med anhöriga. Mm. De, som också får läsa den här utredningen och komma med synpunkter och så. På vården så att vi ser vad vi kan lära oss. För det kan vara saker som vi inte kände till heller. Vi ser det från vårt perspektiv. Och det är också jätteviktigt har jag märkt att anhöriga får ställa frågor om vården. Det är kanske saker man inte har förstått. Man kanske har tagit del av journalhandlingar i efterhand. Och det kan vara saker där i som man behöver hjälp att få förklarat. Mm. Du Nicka Per? Ja, vi kom ju inte i den situationen i och med att Stefan inte hade sökt vården vanliga vägen. Det fanns en bekant till familjen som hade hjälpt till med antidepressiv medicinering. Men det blir ju ofta inte bra när man inte går den vanliga vägen. Det hade säkert varit mycket bättre om Stefan hade accepterat att söka in till den vanliga vården. Det hade kanske gett större chanser. Men det är lätt att vara efterklok. Så det, Vilka frågor bar du på? Nej, men först har man inga frågor utan först är det ju bara en initiala reaktionen. Och i mitt fall så var det ju ärligt talat mest ilska. En egoistisk ilska över att men, varför lämnar du oss här nu? Det är så mycket ogjort. Och men den ilskan går ju sedermera över i en mer sorg och en förståelse för hur den här personen har tänkt. Att ja, jag förstår att det var så mörkt så att det var enda utvägen för honom just i den stunden. Det tror jag. Men det tar en tid innan man förlikar sig med det. Det var mycket ilska i början. Det var. Mm. Är det ofta en reaktion som du möter, Lotta? Jag möter oftast inte ilskan, för jag möter ofta de anhöriga i ett lite senare skede när man kanske har kommit vidare till sorgen. Men visst kan det finnas inslag av ilska, absolut. Mm. Och också tror jag att man bär rätt mycket på skuld och anklagar sig själv. Varför såg jag inte de här tecknen eller vad kunde jag ha sett eller vad har jag missat? Eller om jag inte hade åkt dit just då utan varit kvar hemma med den personen eller så. Mm. Har du också grubblat över de här ommen, Per? Jag tror inte det fanns någon definitiv punkt där jag kände att jag hade kunnat gripa in. Just som jag sa innan att jag hade träffat honom 2 veckor innan och inte sett några tecken till detta. Inte så mycket i det att jag hade kunnat, i så fall är det ju på det längre perspektivet att ha haft en tätare kontakt och därmed kanske varit mer känslig för signaler, men inte så att jag har grubblat över att jag hade kunnat stoppa det. Lotta, i ett anhörigsamtal, vad är det viktigaste för dig att förmedla? Nej, men att vi gärna vill lyssna och lära oss av det som har varit, för det tänker jag är jätteviktigt. Även om det inte är några stora saker, någon stor miss som har begått, så finns det ändå saker vi kan fånga och som vi skulle kunna förbättra eller göra annorlunda en annan gång. Det är ju för framtiden och det är också de flesta anhörigas inställning. Vi vill att det här ska bli bra i framtiden. Vi vill inte att andra ska behöva drabbas av det här, för det här är jättetufft. Och det tänker jag är en viktig bit. Nu sa ju du Per att din bror hade inte sökt hjälp den vanliga vägen då och därför kunde ni inte få något stöd av vården. Vad hade du, men om han nu hade gjort det, vad för stöd hade du önskat dig? Ja, men det är lätt, både jag och min fru jobbar inom vården så att man liksom tycker att ja, men vi klarar väl det här ändå. Däremot Stefans 3 döttrar, jag vet inte hur mycket stöd de fick eller hur väl det presenterades för dem. Men det är inte heller lätt när man är i 20-årsåldern och en sån här händelse att ta emot hjälp även om den erbjuds. Men lite mer aktiv hjälp har jag nog känsla av att det hade inte varit dumt. Vad hade det kunnat vara för aktiv hjälp? Men det är ju samtalskontakt och kanske inte det att man, som vi diskuterade innan, man kanske får ett nej spontant, att man är så låst i sin sorg, i sin sorgereaktion, att
då är man inte tillgänglig, men efter några månader så kanske man är mer tillgänglig och har funderat över då kanske. Men det är också mycket begärt att vården ska hela tiden liksom ligga på och efterfråga, utan man får ju också vara aktiv själv, eller i alla fall anhöriga runt omkring som kan stödja att, men ska du inte gå och prata med någon, och det kanske är bra. Mm. Och om vi lämnar liksom vårdens roll, hur blev du bemött av dina andra nära? Hur reagerade andra i din omgivning? Väldigt olika. Jag är ju rätt öppen av mig, så jag har inga problem. Jag på arbetsplats och bland vänner så var jag helt ärlig med vad som hade hänt. Så att det fungerade väldigt väl. Men naturligtvis var det ju fruktansvärt för mina föräldrar. Och med den historien som jag berättade innan, att vi inte har haft lätt att i, som en familj, prata om känsliga saker. Så min mamma är död, men pappa lever fortfarande, och jag tror aldrig de kom över sin sorgereaktion efter det här. Men om man ser de reaktionerna, du var väldigt öppen med det. Ja. Säger du, vilken reaktion från omgivningen eller reaktioner hjälpte dig mest? Nej, men det är om någon bjuder in till ett samtal, vågar liksom möta. För det föder ju känslor hos sig själv också. Att man kanske tänker på, om jag hade blivit drabbad av samma sak, hur hade jag reagerat? Och, så det är ju otäckt. Det är en fruktansvärd upplevelse för alla. Och vissa klarar av det bättre. Och det vet man ju i alla fall bland sina vänner, vem som jag kan gå till. Där jag får liksom en dialog, en stöttande dialog. Så att, men det var väldigt olika. Fanns det personer som drog sig undan som du inte hade räknat med? Ja, det fanns det. Det fanns det. Mm. Ja. Sen bara, jag tror att det var något år efteråt, så gick en väldigt nära vän och tog livet av sig också. Så det kom liksom ett slag till strax efteråt. Och ja, men på något sätt var man kanske, eller jag var mer beredd. Jag hade varit igenom det en gång, så att på något sätt, även om det var lika fruktansvärt, så hade jag kanske en styrka att klara av det på ett bättre sätt då än när Stefan gick bort. Du var inne på det, dina föräldrars reaktioner. Lotta, jag antar att du möter också föräldrar såklart som anhöriga. Är det den här skuldkänslan som ofta infinner sig hos? Ja, inte bara hos föräldrar skulle jag säga, utan många anhöriga nära bär på den här skuldkänslan och vill gärna hitta andra förklaringar och gärna bli av med den tyngden. Och det förstår jag, för det är ju självklart jättejobbigt att bära på. Mm. Och jag tänker det är jätteviktigt som Per säger, att det här att våga fråga någon, att våga prata om det. Man kan ju inte få mer än ett nej tack, jag orkar inte prata om det idag. Värre än så behöver det inte bli. Men att våga bjuda in till det tänker jag är superviktigt. Mm. För det visar sig ofta när man börjar prata att andra har också kanske varit med om något i sin nära bekantskapskrets. Och det blir lite lättare när man vågar ta det så. Mm. Så hur ska man tänka kring skulden då? Det är ju jättesvårt att säga till någon, du ska inte bära på någon skuld, för den finns ju där ändå. Men på något sätt så uppfattar jag att anhöriga är hjälpt av att prata om det, att se, att förstå vad som hände. Att efterhand se vad som leder, det ena leder till det andra. Alla pusselbitarna som plötsligt läggs ihop, de är ju svåra att förstå innan. Och om man inte har kunnat förstå det innan, så har man kanske inte kunnat hjälpa på samma sätt. Men när man ser helheten så kan man förstå att det totalt sett blev för tungt att bära. Men det, om man kan förstå i efterhand att man inte kunde förstå innan, så kanske den där skulden kan lätta lite. Mm. Har du lagt det där pusslet? Jag vet inte om man någonsin kommer över det. Men jag har även haft, det finns i vår släkt, och jag har även själv haft några depressiva episoder. Och man kan väl säga att det som hände med Stefan, det har gett mig en större styrka själv att
jag märker när, men hallå, nu är det dags att kanske söka eller medicinera igen. Så att på så sätt har det hjälpt mig personligen. Men det är svårt att ge några generella råd tycker jag till. Men i din roll då som läkare, har det förändrats någonting av att Stefan tog sitt liv? Förlåt om jag upprepar, men jag tror det här att jag är väldigt öppen i ett samtal, i en dialog. Att jag viker inte ner mig, utan kom ihåg, jag pratade med en kollega senast igår om när man sitter och gör ultraljud på patienter, så kommer man ju väldigt nära. Och ofta så kan det ju vara att på remissen så har man frågat efter, finns det någon tumör eller finns det dotterceller i levern eller så här. Och då försöker jag verkligen ha mina känselspröt ute och fånga upp om patienten vill ha besked av mig. Ofta är det inte bra att ge ett besked när man inte har hela bilden framför sig och man kan ge förklaringar om vad som finns för behandling och så. Men ibland så märker man att den här personen vill ha ett besked av mig här och nu. Och då ger jag alltid det. Jag är inte rädd för att ge det, och får man ställa av nästa tid och liksom sitta ner med den patienten och vara beredd på den reaktionen man får på det beskedet man lämnar. Så att, nej men, trots allt så har väl det som hände med Stefan gett mig en styrka att hantera svåra situationer. Det skulle jag vilja säga. Innebär det också att du även som vän och medmänniska har närmare till den där frågan? Absolut skulle jag vilja säga, absolut. Lotta, jag tänker att man oftast då kan få hjälp kanske i den akuta situationen och initialt, men just det här, borde det inte också kunna komma en sorgreaktion eller något annat ilskereaktion långt senare? Absolut, det kan det ju, och det kan ju vara så att man behöver på något sätt, som Per nämnde förut, söka upp vården senare och be om hjälp med det, om det är saker som man känner ligger och blir för stora och tar mycket tankekraft, att man själv mår dåligt av det. Vilka finns det signaler hos sig själv som man ska fundera på när man ska söka hjälp? Men det är väl signaler i stort. Om man känner att de här tankarna upptar mycket tid och ligger och mal och tar kraft från annat, då får man ju vara uppmärksam på det. Att vara anhörig till någon som har begått suicid är också en riskfaktor för ens för en själv. Hur kan man tänka kring det? Ja, det räknas som en riskfaktor för suicid. Men det är också så att det i vissa fall kan verka tvärtom. Att har man varit med om det, så vill man inte utsätta någon annan för det i sin närhet. Jag vill inte att någon annan ska drabbas så här, för det var så tungt. Så det kan bli så att man faktiskt själv får sig en tankeställare och söker hjälp tidigare. Och det får vi vara tacksamma för när det blir så. Det är ju 12 år sedan då som Stefan tog sitt liv. Hur har sorgeprocessen sett ut under de här åren? Jag gissar att den har ändå skiftat och tagit olika form, eller? Jo, men det har den. Men jag skulle säga att det, liksom, det första året var väl det som var med liksom. Då var det ju väldigt mycket praktiska saker som vi skulle göra. Han hade ett företag som jag tillsammans med Maria, min fru, och Stefans döttrar liksom skulle avveckla, och massa praktiska saker. Ibland så kan det ju också faktiskt vara ett stöd. Att man, det är så mycket känslor, så att får man något praktiskt att göra så kommer man vidare på det sättet. Sen är det väl, det är viktigt också att lyfta fram allt det som var positivt, tror jag. Att hänga i det som de vackra, de goda minnena. För det hjälper en att komma vidare. Att man ändå varit tacksam att man fått möta den här personen och haft mycket roligt. En episod som jag brukar berätta är ju att när jag
då var i 10-11-årsåldern, jag var rätt så feg och utsatte mig inte så mycket för faror och sånt där. Men Stefan var tvärt emot. Och vi var nere och åkte skidor i Österrike på ett sportlov. Och jag vågade ju knappt åka lift och jag åkte ju riktigt illa. Och då Stefan sa, men nu får du skärpa dig, nu får du börja åka, nu får du titta på hur jag gör. Och så. Och än idag åker jag faktiskt väldigt bra skidor. Så att det har jag verkligen tackat Stefan för, att han sa att nej, men nu är det dags, lämna det bakom dig, nu får du börja åka på riktigt. Mm. Det är ett positivt minne. När du tänker på din bror idag, vad är det liksom, tänker du på honom då? Ja, men nu blir jag nog lite rörd, men det är som det ska vara. Det som är i faggorna här nu, det är ju faktiskt att Stefan ska bli morfar för första gången. Och det tror jag är någonting som känns jättehärligt för hela familjen, att på något sätt så fortsätter linjen och tack vare honom. Så hans äldsta dotter Cecilia ska föda här vilken dag som helst. Och det är också någonting som gör att jag tänker på honom när jag tänker att hon ska bli mamma och han ska bli morfar. Även om han inte finns här så blir han ju morfar. Stort tack Per Isaksson för att du var med och berättade om din bror Stefan. Och också stort tack till Lotta Jarl, chefsöverläkare här på psykiatrin i Halland. Du har hört Psykiatripodden, en podd från psykiatrin i Region Halland. Mår du dåligt och har självmordstankar, då kan du ringa 1177 eller gå in på 1177.se för att få hjälp och råd. Hit kan också du som är orolig för någon vända dig. Du hittar en länk i avsnittsbeskrivningen. Är det en akut situation så ring 112. Fler avsnitt av Psykiatripodden hittar du där poddar finns och på regionhalland.se/psykiatrin.